Jag skulle vilja be alla att ställa sig upp. Nu ska vi läsa ur Lukas evangeliet kapitel 23, vers 26 till 43. När de förde bort honom hejdade de en man från Kyren som hette Simon och som var på väg inifrån landet och lät honom ta korset på sig och bära det efter Jesus. En stor folkmassa följde med och kvinnor som sörjde och klagade över honom. Jesus vände sig om och sa till dem, Jerusalems döttrar Gråt inte över mig, gråt över er, er själva och era barn. Det kommer en tid då man ska säga salig är det ofruktsamma, det moderliv som inte har fött och det bröst som inte har gett i. Då ska man säga till bergen, fall över oss och till höjderna, dölj oss. Ty om man gör som med det gröna trädet, vad skall då inte ske med det förtorkade? De föll också ut två förbrytare för att avrätta dem tillsammans med honom när de kom till den plats som kallas Skallen korsfäste om honom och förbrytarna. Den ene till höger och den andra till vänster. Jesus sade, Fader förlåt dem, de vet inte vad de gör. De delade upp hans kläder och kastade lott om dem. Folket stod där och såg på. Rådsmedlemmarna hånade honom och sa, Andra har han hjälpt, nu får han hjälpa sig själv, om han är Guds Messias, den utvalde. Också soldaterna gjorde narr honom. De gick fram och räckte honom surt och sa, Du är judarnas kung, så hjälp dig själv. Det fanns också ett anslag ovanför honom. Det här är judarnas konung. Den ena av förbrytarna som hängde där smädade honom och sa. ”Är inte du Messias? Hjälp då dig själv och oss.” Men då tillrättavisade honom den andre. inte du rädd för Gud, du som har fått samma straff?” Vi har dömts med rätta, vi får vad vi har förtjänat. Man har inte gjort något ont. Och han det, Jesus tänk på mig när du kommer med ditt rike. Jesus svarade, sannerligen, redan idag skulle du vara med mig i paradiset. Ska vi be en bön tillsammans? Herre, vi tackar dig för detta som utspelar sig på korset, Herre. Som du gjorde för vår skull. Vi ber om välsignelse över det budskapet och det ordet in i våra liv. Tack för att du hör vår bön. Amen. Tack så mycket, grabbar. Varsågoda och sitt. Någon som kanske har lagt märke till att jag har en slips idag? Det är, jag tror att det är en till i rummet i alla fall som har den här festklädnaden på sig. Och nu ska ni njuta riktigt, för det dröjer dröja ungefär tre år eller åtminstone ett år, tills jag har slips igen. Men det känns lite skönt, faktiskt. Det känns skönt. Konfirmationen... Att bekräfta någonting som Konfirmation betyder att bekräfta. Och vi vill ju med konfirmationen som redskap bekräfta någonting som de här killarna har fått med sig i sina liv. Och kärnan i det som konfirmationen handlar om, tron på Jesus Kristus har sin grund och sin rot i den texten som vi läste här. När Jesus Kristus dör på korset i vårt ställe och tar vår synd på sig. De flesta människorna runt den här händelsen där på kullen Skallen eller Golgata, som vi kanske är mer bekväma med eller du känner till som begrepp. De trodde ju att det här var slutet på en era. Både fariseerna, soldaterna och till och med en av rövarna som hänger där bredvid Jesus på korset hänvisar till om du är Messias. Alltså Det fanns en förväntan på den här tiden i den judiska tron utifrån löften i Gamla testamentets skrifter om att det skulle komma en Messias-gestalt någon som skulle komma med frihet och befrielse till folket. Och Det fanns ganska starka strömningar på den här tiden där man tänkte sig en konungslig gestalt lik David eller Salomo eller någon av de andra stora israeliska ledarna i Gamla testamentet som höll ihop landet, som befriade landet från ockupation och andra liksom människor som ville landet oväl. De tänker ju att nu, liksom, nu får vi slut på detta. Den här mannen som har påstått vid flera tillfällen att han är den här Messias. Och de hånar honom. Om du nu är Messias, hjälp dig själv och hjälp oss andra. Vad var det för rike, vad var det för messias gestalt som Jesus egentligen var? Skulle han vara den, den där maktpersonen som skulle bli en kung i landet inom de fysiska gränserna? Eller fanns det ett annat perspektiv? Ja, det fanns ett annat perspektiv. För Den Messiasgestalt som Jesus kopplar till och som egentligen alla då, de som hade lite kunskap om lagen och skrifterna på den här tiden hade missat Det var att det rike som Jesus kommer med var av ett helt annat slag. Inte ett rike som bygger gränser mot andra länder. Inte ett rike som säger att jag är svensk och du är det inte. Inte ett rike som bygger på att jag pratar ett språk och du pratar ett annat. Inte ett rike som gör att vi behöver ha ekonomiska liksom murar mellan oss och er för annars så förlorar vi ekonomi på det. Inte ett rike där någon förtrycker någon annan. Inte ett rike som gör anspråk på andra rikens territorium utan Jesus han kommer med Guds rike. Och när Jesaja i den här advents och jultexten där det står om vem den här kungen är, vem den här försten är så beskrivs han som en fredsfurste, eller Och Det är nog det starkaste kännetecknet på vad det Jesus har i tanken. Och inte bara i tanken, utan han vad han också vill sprida ut över hela världen. Nämligen sitt fridsrike. Ett rike av ett helt annat slag. Ett rike som börjar på insidan. Som börjar i att jag får frid i relationen till Gud. När man under lång, lång tid har känt av glappet mellan det som är det eviga, det som är Gud där i himlen och mig som människa. Det skaver därför att det finns saker och ting som gör att vi inte kan ha gemenskap. Bibeln kallar det för synd att missa målet. Men Jesus, han bygger en bro mellan människan och Gud. Och det finns en möjlighet för dig och mig att få frid med Gud. Men i den friden så finns också ett perspektiv till och det är att få frid med sig själv. Och du vet vad jag tänker på vårt land idag. Så tänker jag att vi behöver inte ha tajtare gränser i första hand. Även om det är en politisk fråga och vi lämnar det till de som är kloka nog eller förhoppningsvis kloka nog att fatta sådana beslut. Utan det vi behöver det är att få Frid i våra hjärtan, så att vi också kan få frid med vår Allt från den vi inte känner till den som står oss allra närmast. För Avståndet mellan Någon man inte känner... Det är ju liksom ett, någonting man kan bara... Ja, men han känner inte jag, eller hon känner inte jag, så jag håller mig undan. Men för den som är nära, min man, min hustru, mina barn, mina föräldrar, att ha ofrid i de relationerna är någonting som smärtar så oerhört mycket. Men Gud, i, sin frids, i sitt fridsrike som han vill etablera, så vill han hjälpa dig och mig att få frid med varandra. Så den här döden som Jesus genomgår på korset, när han ger upp andan. Det är själva hemligheten, det är själva mysteriet eller det är själva verkligheten bakom det här riket. För om inte det hade hänt så hade den kristna tron varit en i raden av goda teorier och teologier. Men på grund av att Jesus ger upp andan och Det som är gripande faktiskt tycker jag i den här texten Det är det som den här texten citerar Jesus vid första tillfället. När han blir spikad på korset och han hör hånen, han ser soldaterna, han ser rövarna, så säger Jesus orden Fader, förlåt dem, för de vet inte vad de gör. Så Jesus, han lägger sig vinn om att säkerställa relationen till människorna, att det finns en möjlighet till att gå på den där bron mellan mig och Gud. Han säkerställer att det finns rum för andra. Så min första punkt, det är att Jesus kommer med Guds rike. Och den andra punkten som jag vill ta upp, det är att alla är välkomna. Visst är det ändå Lite intressant att den första genom hela berättelserna om Jesus utifrån evangelierna som Jesus säger till du ska vara med mig i paradiset är den här rövaren som hänger på korset straffad för sin egen ogärning och han är fullt medveten om att jag får mitt straff för det som jag har förtjänat. Men han är också den som är den första som Jesus säger till redan idag ska du vara med mig i paradiset. Man måste väl ändå säga att han hade kanske de allra sämsta förutsättningarna. Alltså, han har liksom spoilat hela livet. Han har levt som en rövare, han har levt rövare, det har han säkert också gjort. Han hade skott sig genom att hota, genom att med våld, om andra människors pengar och ägodelar. Och nu har han fått sitt dödsstraff. Det är svårt att se, kanske som barn, men som vuxen att den här rövaren hade liksom ägnat så mycket tid åt att hjälpa gamla tanter över gatan. Han hade ägnat sitt liv åt att göra missär för sin omgivning. Så han hade med mänskliga ögon de sämsta förutsättningarna. Vem är det som får plats? Jo, alla är välkomna. Skulle jag skulle vilja ta dig med till ytterligare ett bibelställe i första Korinthierbrevet kapitel 1. Och för, från vers 18 och så, några versar plockat ur det stycke som, som ligger framför. Det står så här. Talet om korset är en dårskap för dem som går förlorade men för oss som räddas är det en Guds kraft. Och vers 22. Judarna de begär tecken, grekerna söker vishet men vi förkunnar en Kristus som blivit korsfäst en stötesten för judarna och en dårskap för hedningarna men för de kallade, judar som greker en Kristus som är Guds kraft och Guds vishet. Vers 26. Bröder, tänk på när ni blev kallade. Inte många var visa i världslig mening. Inte många var mäktiga, inte många förnäma. Men det som är dåraktigt för världen, det utvalde Gud för att låta dem visa, står där med skam. Och det som är svagt i världen, utvalde Gud för att låta det starka, står där med skam. Visst är det ett ganska skönt perspektiv? Att det liksom inte krävs liksom någon speciellt... Att du har gått i skola ett antal år. Eller. Du kan vara analfabet från liksom det innersta bushlandskapet i Västafrika där vi bedriver missionsarbete på olika sätt. Du är det liksom beblandat eller bekväm skrift överhuvudtaget. Utan du kanske gör det som din pappa och din, som din farfar och som din farfars far har gjort. Och liksom yrket har gått i arv. Och det finns liksom väldigt lite progression. Du kan ha liksom sabbat hela livet som rövaren. Du kan ha liksom, tagit den ena svängen efter den andra. Men alla är välkomna. Och det är så att när Paulus som skriver de här texterna skriver till församlingen i Korint så beskriver han dem som att ni var inte så värst visa i världslig mening och inte många var mäktiga eller många förnäma. Men Gud sa också till dem, redan idag ska du vara med mig i paradiset. Och det kommer till, då kommer jag till min sista punkt som är just detta, redan idag. Det är, även om ni har gått en konfirmationsundervisning nu och många av oss kanske här inne också gjort det. Och en del av oss har gått en alfakurs i vuxen ålder och, och andra har liksom funnits med på, i andra sammanhang där man har lärt sig mer för att kunna bilda sig en uppfattning. Så är... Det är ändå så att det finns en tidpunkt, det finns ett tillfälle då någonting händer på insidan. För en del så växer det där fram som en process och plötsligt så befinner jag mig i ett läge där jag vet att jag tror. Och för andra så är det en ögonblickshändelse, det är som att gå från mörker till ljus, och det händer. Men någonting sker på insidan. Tänk för rövaren att få ge upp andan på korset bredvid Messias och sen få ta klivet in i paradiset tillsammans med honom. Du vet när du öppnar ditt hjärta och när jag öppnar mitt hjärta så är inte Gud liksom så här. Ja, nu ska vi se här, har du gått komfan, check. Eh, har du gått alfakurs, check. Har du varit på de här tio gudstjänsterna eller hur många var det ni skulle gå på? Sex. Har ni gått på sex gudstjänster? Allihop? Varför får ni komma nästa söndag igen. Check. Sex gudstjänster. Liksom. Och sen så kan jag kalla mig kristen. Nej, det är någonting som har med ditt hjärta att göra. Det har någonting som har med Gud, med sin kärlek, med sin nåd, med sin förlåtelse, berör ditt inre och händer någonting. Redan idag. Så jag vill att du ska ta med dig de här sakerna. När Gud och Jesus kommer med sitt rike. Så är det inte så att han tänkte att det skulle finnas kristna länder. Och sen finns det liksom andra länder. Utan han kommer med sitt rike som är ett fridsrike som handlar om att få ordning på relationerna, relationen till Gud relationen till mig själv och relationer till människor i min omgivning. Då finns förutsättningarna för att också ett land eller länder emellan ska kunna finna frid med varandra. Alla är välkomna. Det är inte så att den som är högutbildad eller är vis är liksom undantagen. Han är också välkommen. Men det är som Paulus och som Jesus betonar, det är att det här är en hjärtefråga. Det är inte en kunskaps eller en intellektfråga utan det är en hjärtefråga. Och Därför så kan du, precis som rövaren på korset, redan idag få ta emot honom i ditt liv. Nu ska vi be en bön tillsammans. Herre, jag tackar dig för din kärlek och din nåd emot oss var och en jag tackar dig för förlåtelsen, Herre, som liksom springer fram ur det som du gjorde på korset. Jag tackar dig för kärleken och jag tackar dig för friden, Herre. Herre, jag ber för oss var och en. Du ser var vi befinner oss i förhållande till dig. Du vet det mycket väl, Herre. Och du står där med en öppen famn. Om vi känner oss som den där rövaren på korset och vi har liksom sumpat allt eller om vi trevar lite grann i utkanten och inte riktigt vågar bekänna men vi känner att det är någonting så tackar det dig för att du står med en öppen famn och du vill möta oss. Jag ber dig att det ska ske här i våra hjärtan, i Jesu namn.